John Deere Forestry Sverige är en av de marknadsledande skogsmaskinsleverantörerna i Sverige. Med ett stort personligt engagemang tillsammans med våra produkter av hög kvalitet i teknikens framkant ska vi vara Sveriges största leverantör av skogsmaskiner. Vi tar ansvar för vårt handlande och agerar professionellt samt arbetar långsiktigt. Något som skapar trygghet för våra kunder. Genom starkt lagarbete och fokus på personlig utveckling skapar vi trivsel och en god kultur som bibehåller och attraherar nya medarbetare. Jag tycker att det är ett jättekul företag att jobba på. Kanonbra kollegor, man får chansen att utvecklas, vidareutbilda sig. Bredda sitt kunnande, man får göra väldigt olika saker. Det blir ett väldigt varierat jobb. Det finns ju flera tillfällen man känner att man har fått till det riktigt bra. Men kund kanske ringer med ett haveri och står stilla och man kan planera om en dag så att man får flera kunder som får hjälp, kommer igång snabbt. Sen har jag även tillfällen att få handla ner från Europa som jobbar med skogsmaskiner och ringt en eftermiddag behöver några reservdelar som vi har haft på våran hylla. Det känns riktigt kul när man har hjälpt någon långt borta med. Det som gör mig extra glad att komma till jobbet, det är ju såklart kollegorna, sammanhållningen, men sen även den kontakten man har ute i landet. Att få det där samtalet, det trevliga samtalet med kunderna. Att man kanske har lyckats lösa ett problem och kunden blir jättenöjd. Det är kul. Mina kunder har en bild av John Deere att vi är ett starkt företag som levererar kvalitetsgrejer. Kunderna behöver sällan vänta på service. Ett jättebra minne jag har från många kunder som jag tog med till Finland på fabriken. Det var ju riktigt trevligt. Ja, jag har valt John Deere för arbetsmiljön, tillförlitligheten och mätnoggrannhet. Jag tycker de är duktiga. De flesta kunderna tycker att det är väldigt kul att det är en tjej som kommer och är väldigt positiv till det. En av anledningarna till att jag började på John Deere är just för att jag tycker det är kul med problemlösning och kunna hjälpa kunderna få sin vardag lite enklare. Mina kollegor är väldigt hjälpsamma. Jag är rätt ny på det här med skogsmaskiner. Så att behöver jag hjälp att hitta någonting, då går jag ut i verkstaden till mekaniker och det får jag hjälp på en gång. Det som sticker ut hos John Deere är att det finns väldigt många otroligt kompetenta medarbetare som man kan dra nytta av själv. Det sticker ut. Bra minnen får man väl egentligen dagligen varje gång man lyckas hjälpa en mekaniker är ju ett bra minne. Det är det som är själva kicken i arbetet. Det bästa med John Deere är väl att det är ett företag som jobbar hårt med utvecklingen och vill ligga främst. Ja, men det är att vi har bra produkter att jobba med som känns som bra företag att vara anställd. Ja, men bra minnen är ju då man kommer ut till maskinen kund och gör en problemlösning som de kommer igång snabbt med sina maskiner. Det som gör att John Deere sticker ut är ju framförallt att vi leder utvecklingen på maskinsidan idag. Så vi är ett jättestort multiföretag i hela världen, men ändå i John Deere Forestry i Sverige är vi ju som en familj. Det spelar ingen roll om man jobbar ute på fält eller sitter inne på kontor. Man är en i gänget i alla fall.